09, här har de fina äpplen. Åh, jag ska köpa ett sen. Jag är sugen på ett äpple, jag betalar uppifrån. Bra idé. Åh nej, inte bra. Dålig majs. Vad är det som är fel då? Jag är inte säker, men jag ska titta närmare, jag lovar. Okej. Okay. Hörde du, Oskar, du har sålt dålig majs till oss igen. Vi blir riktigt förbannade på dig snart. Det är tredje gången den här månaden, förstår du, som du säljer dålig majs till oss. Och snart så bryter vi sönder din pipa om du inte ger oss bättre majs i fortsättningen. Och vad glör du på, ung jävel? Jag förstår inte hur det kan vara fel på majsen. Jag har ju sått den alldeles själv. Jag har varit bonde i 50 år och jag har aldrig varit med om något liknande. Jag fattar inte vad det är för fel på majsen. Nej, jag tror alltid att du vet vad det är för fel på majsen. Nej, det är nog riktigt konstigt det här året faktiskt med majsen. Det där går vi inte på. Ge oss våra pengar tillbaka. Nej, men ta och titta här då. Majsen ser ut så här. Fast annars så brukar den alltid se ut så här, gul och fin. Jag vet inte vad det är för något. Jag svär, jag har ingen aning. Det verkar som att vi blir tvungna att bryta av pipan för dig i alla fall, gubbjäv. Kan inte ta hatten istället? Eller majsen? Nej, ta hit pipan nu, gubbjävel. Annars ska du få den största, tjockaste majskolven vi kan hitta rätt upp i arslet. Nej, rör inte min pappa. Snälla, jag ber er. Rör han inte. Så, lugna er. Ingen idé att slita hatten i små bitar. Jag är bonde själv, jag förstår nog. Nej, få se. Ja, någon gång, jag lovar. Oj, vilken stor näsa han har. Men varför har du så stor näsa för? Kan du berätta varför? Jag kan berätta, men du berättar varför ni har så dåliga pumper. Åh, vad starka nu. Vi drar oss tillbaka. Jag tror de varit rädda för den stora kraftiga indianen. Vilken tur att han är på våran sida. Jättebra. De varit rädda, jag är starkare än jag ser ut. Men jag måste få fråga, vad gör ni här för något? Vad är ert uppdrag och varför har ni kommit hit överhuvudtaget? Berätta. Oj, vilken fin fågel, kolla. Ja, men strunta i dumma fågel nu. Nu tycker jag att vi går till ICA Supermarket där borta, faktiskt. Jag ska handla. Jag också. Jag kan följa med och handla. Jag behöver också köpa lite mat och grejer faktiskt. Och lite salt och smör till majsen. Det behövs. Nej, senor. Majs ska ätas som den är. Men då får jag väl för fan ta och köpa jordnötter istället om du blir gladare av det, din fläsknäsa. Åh nej, inte bra. Hörde du, kompis? Han sa att du hade stor näsa. Nej, jag lovar. Jag sa inte till dig. Jag sa till den lille. Jag vill bryta varenda ben i hans kropp. Jag gör det, men då tittar jag bort.